Loppmedel till katten. Hej! Min katt kliar sig hela tiden. Jag tror att något är fel. Hej och välkommen till hälsodisken. Berätta, hur länge har han kliat sig? I ungefär en vecka nu. Kan det vara loppor? Det är mycket möjligt. Augusti har varit så varm i år och loppor älskar värme. Ja, vilken sommar det har varit. Vi har badat nästan varje kväll. Visst har den varit härlig, men värmen väcker tyvärr lopporna. Ska vi titta på din katt? Gärna. Han heter Sigge och sitter här i buren. Hej Sigge! Först väger vi honom. Dosen beror på vikten. Okej. Hur gör vi det? Ställ buren på vågen här. Sedan drar vi bort burens vikt. Sådär. Vad visar vågen? Sigge väger 4 kilo. Det är en fin vikt för en katt. Skönt att höra. Vilket loppmedel passar honom? Droppar för katter mellan 4 och 8 kilo. Den här lilla pipetten. Hur använder jag dropparna? Du delar pälsen mellan skulderbladen och droppar direkt på huden. Mellan skulderbladen. Varför just där? Där kan katten inte slicka sig. Medlet måste stanna på huden. Smart. Hur ofta ska jag göra det? En gång i månaden. Välj samma datum så är det lätt att komma ihåg. Och hur snabbt verkar dropparna? Inom ett dygn. Sedan skyddar de i 4 veckor. Vad kostar en förpackning? 200 kronor för 3 pipetter. Det räcker i 3 månader. Det låter rimligt. Jag tar en förpackning. Bra! Hur ser hans klor ut förresten? Vi kollar dem gratis idag. Nu när du säger det, de är ganska långa. Han fastnar i soffan. Då bokar jag en gratis kloklippning åt honom. Passar tisdag? Tisdag går bra. Vilken tid? 5:00 på eftermiddagen. Här vid hälsodisken. Perfekt. Då hinner jag efter jobbet. Ska jag ta med Sigge i buren? Ja, precis som idag. Det tar bara 10 minuter. Toppen. Behöver jag göra något mer hemma? Tvätta hans filt i 60 grader. Loppor gömmer sig i tyget. Det gör jag ikväll. Något mer? Dammsug soffan och hans favoritplatser några dagar i rad. Okej. Dropparna, filten och dammsugaren. Jag fixar det. Precis så. Då blir Sigge snart fri från lopporna. Tusen tack för hjälpen. Vi ses på tisdag 5:00. 4 ord från besöket vid hälsodisken. Loppmedel. Ett medel som tar bort loppor från djurets päls. Pipett. Ett litet rör med vätska som du droppar på huden. Skulderblad. De platta benen högst upp på ryggen. Kloklippning. När man klipper djurets klor korta. Hej! Vilket foder passar bäst för en vuxen labrador? Hej och god förmiddag. Det beror lite på hunden. Berätta om henne. Hon heter Bella och är 3 år gammal. 3 år. En vuxen hund alltså. Hur mycket väger hon? Ungefär 28 kilo. Hon är pigg och frisk. Bra.
Då rekommenderar jag vårt vuxenfoder med kyckling. Är det i den här hyllan? Ja, precis. Det finns påsar på 3, 7 och 12 kilo. Vilken storlek lönar sig mest? 12-kilospåsen, den är billigast per kilo. Hur länge räcker en sån påse? För Bella ungefär en månad. Hon ska ha 400 gram om dagen. 400 gram. Ger jag allt på en gång? Nej, dela upp det. 2 portioner om 200 gram, morgon och kväll. 200 gram morgon och kväll. Okej. Har ni något mått? Ja, det ligger ett mått i varje påse. Ett struket mått är precis 200 gram. Vad praktiskt. Och vad kostar påsen? 500 kronor. Förresten, har du vårt kundkort? Nej, vad är det för kort? Det är gratis. Vi stämplar kortet varje gång du köper en påse. Och vad får jag för stämplarna? Var 10:e påse är gratis. Det blir 500 kronor sparade på ett år. Det låter ju jättebra. Hur skaffar jag kortet? Jag registrerar dig nu. Vad heter du? Freja Lindberg. Behöver du mitt telefonnummer också? Ja, tack. Då finns stämplarna kvar, även om du tappar kortet. Det är 070 345 6789. Tack! Nu är kortet klart. Och första stämpeln sitter redan. Vad snabbt. En fråga till. Hur byter jag foder utan magproblem? Blanda nytt och gammalt foder i en vecka. Lite mer nytt varje dag. Bra tips. Bella har lite känslig mage. Då är det extra viktigt att byta långsamt. Ska fodret förvaras på något särskilt sätt? Stäng påsen ordentligt och ställ den svalt och torrt. Då tar jag 12-kilospåsen nu. Vill du ha hjälp att bära ut den till bilen? Ja, tack. 12 kilo är ganska tungt. Inga problem. Jag tar den. Följ med till kassan så stämplar vi kortet. Tack snälla. Bella och jag ses igen om en månad. 3 ord att komma ihåg från idag. Vuxenfoder. Mat för hundar som inte längre är valpar. Portion. Den mängd mat djuret får vid ett mål. Kundkort. Ett kort som ger stämplar och rabatt när du handlar ofta. Den första hamstern. Hej! Jag skulle vilja köpa en hamster. Det är min allra första. Hej, vad roligt! En hamster är ett fint första husdjur. Det hoppas jag. Min son har önskat sig en i ett helt år. Då ska vi göra det här riktigt bra. Kom. Hamstrarna bor här borta. Oh! Titta på den lilla guldbruna. Den är jättesöt. Det är en hona. Född här i butiken. Hon är lugn och van vid människor. Hon är perfekt. Vad behöver jag köpa till henne? Det viktigaste är buren. Den ska vara stor. Helst 1 meter bred. Så stor. Jag trodde att hamstrar var nöjda med små burar. Nej. Hamstrar springer flera kilometer varje natt. De behöver plats. Det visste jag inte alls. Vilken bur rekommenderar du? Den här stora med djup botten. Den kostar 400 kronor. Okej. Och vad ska jag lägga i botten? Mjukt strö. Ett tjockt lager. Hon älskar att gräva gångar. Hur tjockt ska lagret vara?
Minst 20 centimeter. Ta 2 påsar strö så räcker det. Och det där hjulet, behöver hon ett sådant? Ja, ett springhjul är ett måste. Där springer hon på natten. På natten? Sover hamstrar på dagen? Ja, hamstrar sover på dagen och är vakna på kvällen och natten. Bra att veta. Då ska buren inte stå i sovrummet. Klokt tänkt. Ställ den i vardagsrummet, men inte i solen. Vad ska hon äta? Hamsterpellets. 1 matsked om dagen räcker. Bara 1 matsked? Det är ju nästan ingenting. Hon är liten. Ge gärna en bit gurka eller morot ibland också. Och vatten? En vattenflaska som hänger på burens galler. Byt vattnet varje dag. Då tar jag buren, ströet, hjulet, flaskan och pellets. Utmärkt. Hamstern kostar 150 kronor. Kan jag ta med henne hem direkt idag? Nej, gör i ordning buren hemma först. Det är bättre för henne. Okej. Det låter klokt. När kan jag hämta henne? På lördag klockan 10. Då packar vi henne tryggt i en liten låda. Lördag klockan 10. Det passar fint. Min son får följa med. Vad kul! Då får han träffa henne direkt. Han kommer att bli så glad. Det är hans födelsedagspresent. Vilken fin present! Har ni tänkt på ett namn? Han vill kalla henne Nova. Vi ses på lördag klockan 10. Ett nytt akvarium. Hej! Jag drömmer om ett akvarium, men jag vet ingenting om fiskar. Hej och välkommen. Alla börjar från 0. Jag hjälper dig gärna. Tack! Hur stort akvarium ska en nybörjare ha? 60 liter är perfekt att börja med. 60? Är det inte lättare med ett litet? Nej, faktiskt tvärtom. I ett större akvarium håller sig vattnet stabilt. Intressant. Det hade jag aldrig gissat. Det är det vanligaste misstaget nybörjare gör. Kom, jag visar dig. Det här ser fint ut. Vad ingår i priset? Akvariet, ett filter, en värmare och en lampa. Allt för 1500 kronor. Det låter rimligt. Vad gör filtret exakt? Det renar vattnet dygnet runt. Filtret är akvariets hjärta. Och värmaren, vilken temperatur ska den stå på? 25 grader. Det passar de flesta små akvariefiskar. 25 grader. Okej, är den svår att ställa in? Nej, du vrider bara på ett litet reglage. Sedan sköter den sig själv. Skönt. Och vilka fiskar ska jag välja? Jag föreslår 5 små fiskar till att börja med. Till exempel guppgör. Bara 5. Jag hade tänkt mig ett helt stim. Börja litet. Fler fiskar kan du köpa efter en månad. Okej. Kan jag ta med fiskarna hem idag tillsammans med akvariet? Nej, och det här är viktigt. Vattnet måste vila först. Vila? Vad menar du med det? Du fyller akvariet hemma och startar filtret och värmaren. Sedan väntar du en vecka. En hel vecka utan fiskar. Varför då? Vattnet ska bli klart och goda bakterier ska växa i filtret. Jaha, nu förstår jag. Annars mår fiskarna dåligt. Precis. Många fiskar dör i helt nytt vatten. Tålamod lönar sig. Då väntar jag en vecka. Ska något mer ner i akvariet? Sand på botten, några stenar och ett par riktiga växter.
Växter också. Det blir ju riktigt fint. Ja, växterna gör vattnet bättre och fiskarna tryggare. Hur ofta ska jag mata fiskarna sedan? En gång om dagen. En liten nypa. Mer mat än så blir bara smuts. Okej. Och hur ofta byter jag vatten? 1/3 av vattnet varannan vecka. Det räcker. Det klarar jag. Då tar jag hela paketet. Utmärkt! Kom tillbaka nästa lördag så väljer du ut dina 5 fiskar. Perfekt. Tack för att du förklarade allt så enkelt. 3 viktiga ord för dig som ska starta ett akvarium. Filter. Apparaten som renar vattnet i akvariet. Värmare. Apparaten som håller vattnet varmt. Stim. En grupp fiskar som simmar tillsammans. Hos hundfrisören. God morgon. Jag skulle vilja boka en tid hos hundfrisören. God morgon. Det ordnar vi. Vad är det för hund? En cocker spaniel. Han heter Ludde och är 5 år. En cocker. De har så fin päls. Vad behöver Ludde? Både bad och klippning. Pälsen har blivit alldeles för lång. Har den blivit tovig också? Känn efter bakom öronen. Ja, faktiskt. Där finns några riktiga tovor. Det är typiskt för rasen. Då borstar vi ur tovorna före badet. Gör det ont på honom? Nej. Vi arbetar försiktigt. Vi använder en särskild kam. Skönt att höra. Ludde är lite känslig av sig. Vi tar det lugnt med honom. Många hundar somnar nästan hos oss. Ha, det låter som Ludde. Vad ingår i behandlingen? Bad med hundschampo, klippning, öronrengöring och kloklippning. Det låter komplett. Vad kostar alltihop? 600 kronor för en cocker spaniel. Det är okej. När har ni en ledig tid? På fredag 9:30. Passar det? Fredag 9:30. Ja, det går bra. Fint. Kom gärna en kvart tidigare. Alltså 9:15. Varför en kvart tidigare? Då hinner Ludde lukta runt och bli lugn innan vi börjar. Det låter genomtänkt. Hur lång tid tar behandlingen? Ungefär 2 timmar. Du kan lämna honom och komma tillbaka. 2 timmar. Perfekt. Då hinner jag handla under tiden. En sak till. Ta med Luddes vaccinationsbok. Vaccinationsboken? Varför behöver ni den? Vi kontrollerar att alla hundar hos oss är vaccinerade. Det skyddar alla. Klokt. Den ligger i en låda hemma. Jag tar med den. Tack. Hur vill du att Ludde blir klippt? Kort eller bara toppad? Ganska kort, tror jag. Då håller det längre. Bra val inför hösten. Kort på kroppen och lite längre på öronen. Ja, precis så. Öronen är hans stolthet. Haha. Det fixar vi. Något mer jag ska veta om honom? Han är rädd för fönen. Är det ett problem? Inte alls. Vi har en tyst fön för känsliga hundar. Vad bra att ni har tänkt på allt. Vi vill att hundarna ska trivas här. Då ses vi på fredag. 9:15 på fredag. Med vaccinationsboken. Tack så mycket. 4 ord från hundfrisören. Tova. En hård knut av hår i pälsen. Hundschampo. Ett milt schampo gjort för hundar. Vaccinationsbok. Häftet som visar djurets alla vaccinationer.
Fön. Apparaten som torkar päls eller hår med varm luft. Djurpensionatet. Hej! Jag undrar om ni har plats på djurpensionatet i augusti. Hej. Det har vi nog. Vilket djur gäller det? 2 kaniner. Vi ska resa bort en vecka. 2 kaniner går fint. Vilka datum gäller det? Sista veckan i augusti, från lördag till lördag. Då ser jag efter. Ja! Vi har en ledig kaninbur i det stora rummet. Vad skönt! Bor de 2 tillsammans då? Ja, om de är vana vid varandra bor de i samma bur. De är syskon och har alltid bott ihop. Perfekt. Vad heter de? Morris och Molly. Morris är den stora och grå. Morris och Molly. Det skriver jag upp. Vad äter de varje dag? De får färska grönsaker en gång om dagen. Mest morot, fänkål och lite persilja. Jag antecknar. 1 portion färska grönsaker om dagen till varje kanin. Precis. Molly älskar fänkål. Men Morris vill helst ha morötter. Haha! Då vet vi. Vi skriver det på deras kort på buren. Får de även hö hos er? Ja, men vi ber alla ta med sitt eget hö hemifrån. Jaha! Varför då? Kaniner har känsliga magar. Med sitt vanliga hö slipper de problem. Så klokt. Hur mycket hö ska jag ta med? En stor påse räcker en vecka för 2 kaniner. Det ordnar jag. Vad kostar veckan? 700 kronor för båda kaninerna. Allt ingår. Det är helt okej. Hur ser en dag ut hos er? Frukost klockan 8. Sedan får de springa i rasthagen varje förmiddag. Åh, vad fint. De älskar att hoppa runt. Ja, och nu i augusti är de ute extra länge när vädret är så fint. Härligt. Ska jag ta med något mer än höet? Gärna deras egen filt eller en leksak. Något som luktar hemma. Jag tar med deras lilla tunnel. Den sover de i. Perfekt. Vilken tid kommer ni första dagen? Vi åker till flyget på kvällen. Går det bra klockan 5? Ja, men senast klockan 6. Då stänger vi incheckningen. Vi kommer klockan 5, det lovar jag. Bra. Ta också med en lapp med ert telefonnummer. Självklart. Ringer ni om något händer? Ja, direkt. Men oroa dig inte. Kaninerna brukar trivas fint hos oss. Tack, nu känns det tryggt att resa. Vi ses i augusti. 3 ord du hörde vid pensionatsdisken. Djurpensionat. Ett ställe där djur bor när ägaren är bortrest. Hö. Torkat gräs som kaniner äter varje dag. Rasthage. En inhägnad plats där djuren springer fritt. Adoptionsdagen. Hej! Är det här adoptionshörnan? Jag såg skylten vid entrén. Hej och välkommen. Ja, varje lördag är katthemmet här med katter som söker hem. Vad fint! Jag har funderat länge på att adoptera en katt. Vad roligt att höra. Bor du i hus eller lägenhet? I lägenhet. En 3. Jag jobbar hemifrån flera dagar i veckan. Det låter som ett fint katthem. Då har jag en katt du borde träffa. Åh! Vilken då? Doris här. Hon är 2 år och det lugnaste vi har. Hon är vacker. Får jag klappa henne? Ja. Sträck fram handen långsamt först så hon får lukta. Hej Doris!
Åh! Hon gnuggar huvudet mot min hand. Det är ett gott tecken. Hon gör inte så med alla. Hon spinner ju. Vilken mjuk liten vän. Doris kom till katthemmet i våras. Hennes ägare flyttade utomlands. Stackars Doris. Är hon frisk? Ja, hon är vaccinerad, chipmärkt och kastrerad. Allt är klart. Är hon van vid att vara ensam ibland? Ja, några timmar går fint. Men hon älskar sällskap på kvällen. Då passar vi bra ihop. Jag är hemma nästan varje kväll. Det låter faktiskt som en perfekt matchning. Vad händer nu? Kan jag ta henne med hem direkt? Inte riktigt. Först fyller vi i en kort ansökan tillsammans. Okej. Vad behöver du veta? Namn, adress och lite om ditt hem. Det tar 5 minuter. Axel Bergström, Storgatan 12, här i stan. Tack. Har du haft katt tidigare? Ja, som barn. Vår katt Misse blev 17 år. 17 år? Då vet du verkligen vad en katt behöver. Jag hoppas det. Kostar adoptionen något? 500 kronor. Det täcker vaccin och chipmärkning. Det är det verkligen värt. När får jag hämta henne? Imorgon söndag klockan 11. Här i butiken. Inte redan idag alltså. Nej, vi vill att du förbereder hemma först. Kattlåda, mat och en lugnvrå. Det är klokt. Då handlar jag allt här direkt. Bra idé. Ta gärna samma mat som hon äter nu. Jag skriver upp märket. Tack. Åh, jag är så glad. Imorgon får Doris ett nytt hem. Och vi blir lika glada för hennes skull. Hon förtjänar det. Vi ses imorgon klockan 11. Hej då så länge, Doris. 4 ord från adoptionsdagen. Adoptera. Att ge ett djur ett nytt hem för alltid. Katthem. Ett ställe som tar hand om katter utan ägare. Chipmärkt. Djuret har ett litet chip med ägarens uppgifter. Ansökan. Ett formulär du fyller i när du vill något. Byta halsband. Hej. Jag köpte ett halsband till min hund i tisdags, men det är för litet. Hej, det löser vi. Har du med dig halsbandet? Ja, här är det. Det är helt oanvänt, bara provat. Jag ser det. Etiketten sitter kvar. Vilken hund är det till? Vår border collie, Stina. Hon har blivit större än vi trodde. Haha, de växer fort i den åldern. Hur satt halsbandet? Det gick precis runt halsen, men det stramade. Då var det klart för litet. Man ska få in 2 fingrar under halsbandet. 2 fingrar? Det visste jag inte. Ja, det är en enkel regel. Inte för hårt, inte för löst. Alltså lagom. Som med allt annat. Haha, precis. Lagom sitter bäst. Vill du ha samma modell i större storlek? Ja, gärna. Det röda med reflex. Stina ser så fin ut i rött. Den modellen står på hylla 3 borta vid koppeln. Hylla 3. Ja, här är den. Vilken storlek ska jag ta? Du hade small. Ta medium. Den passar halsar upp till 45 centimeter. Jag mätte Stinas hals igår. Den är 40 centimeter. Perfekt. Då har de plats att växa lite till. Så bra. Kostar medium mer än small? Nej, samma pris. Har du kvittot med dig? Ja, här. Det är från i tisdags. Utmärkt. Inom 30 dagar byter vi gratis mot kvitto.
Vad smidigt. Jag var orolig att jag skulle behöva betala igen. Nej då. Ett rent byte. Jag registrerar det bara i kassan. Tack. Kan jag prova halsbandet på Stina här? Hon väntar i bilen. Absolut, hämta henne. Det är alltid bäst att prova direkt. Vänta lite. Så, här är Stina. Hej Stina! Vilken fin hund! Nu provar vi. Sitter det bra tycker du? Känn själv. Får du in 2 fingrar under? Ja, precis 2 fingrar. Varken mer eller mindre. Då sitter det som det ska. Och reflexen syns fint. Just det. Kvällarna blir ju mörkare snart. Reflexen känns tryggare. Ja, på höstpromenaderna syns ni båda mycket bättre nu. Behöver jag göra något mer med bitet? Nej, allt är klart. Här är ditt nya kvitto. Tack. Jag sparar det, man vet aldrig. Klokt. Ha en fin dag, du och Stina. Detsamma. Tack för den smidiga hjälpen. 3 ord från bytet i kassan. Kvitto. Pappret som visar vad du har betalat. Reflex. Ett material som lyser när ljus träffar det. Kvitto. Pappret som visar vad du har betalat. Reflex. Ett material som lyser när ljus träffar det. Storlek. Hur stort eller litet något är. Till exempel small och medium. Valpkurs. Hej! Jag såg affischen om er valpkurs. Kan man fortfarande anmäla sig? Hej! Ja, vi har 2 platser kvar i nästa grupp. Berätta om din valp. Det är en golden retriever som heter Charlie. Han är 4 månader. 4 månader är en perfekt ålder för valpkurs. Är det inte för tidigt? Han är fortfarande så liten. Inte alls. Valpar lär sig som mest mellan 3 och 6 månader. Okej. Vad lär han sig på kursen? Sitta, ligga, komma på inrop och gå fint i koppel. Just koppel är vårt stora problem. Charlie drar som en liten traktor. En klassisk golden. Det jobbar vi mycket med, lugn. Skönt att höra. Träffar han andra valpar på kursen? Ja, gruppen har 6 valpar. De leker en stund varje gång. Det behöver han. Han blir så glad när han ser andra hundar. Bra! Lek med andra valpar gör honom trygg som vuxen. När går kursen? 6 onsdagskvällar i rad klockan 7. Onsdagar klockan 7. Det passar bra. Var håller ni till? I rummet bakom butiken. Ingången är på gaveln vid parkeringen. Åh, jag visste inte ens att det fanns ett rum där. Många säger det. Det är stort och har mjukt golv för valparna. Hur länge håller en lektion på? 1 timme. Mitt i tar vi en kort fikapaus. Fika på valpkurs? Det låter ju trevligt. Ja! Kaffe och en kanelbulle medan valparna vilar. Då hinner vi prata träning. Perfekt. Då lär jag känna de andra ägarna också. Precis. Det är halva nyttan med kursen. Frågor och tips över en kopp kaffe. Vad kostar kursen? 1200 kronor för alla 6 gångerna. Det är okej. Vad ska jag ta med mig? Små godbitar och ett kort koppel. Inget långt flexikoppel. Varför inte det långa? Med ett kort koppel har du bättre kontakt med Charlie. Förstår. Vilka godbitar är bäst? Mjuka och små. Stora som en ärta. Han ska kunna äta dem snabbt.
Vi har små leverbitar hemma. Han älskar dem. Perfekta! Då skriver jag in er. Charlie och vad heter du? Axel. Tack. Då börjar vi på onsdag 7:00. Välkomna! Kom 10 minuter tidigare första gången. Det gör vi. Charlie och jag ses på onsdag 7:00. 4 ord inför valpkursen. Valpkurs. En kurs där unga hundar lär sig lyda. Koppel. Bandet mellan hunden och din hand. Godbit. En liten bit god mat som belöning. Inrop. När hunden kommer direkt när du ropar. En ung undulat. Hej, jag skulle vilja titta på era undulater. Hej och välkommen till fågelavdelningen. De sitter här borta. Åh, så många färger. Blåa, gröna, gula. Ja, undulater finns i många färger. Söker du en ung fågel? Ja, helst. Jag har hört att unga blir tama lättare. Det stämmer. De här 3 är bara 12 veckor gamla. Hur ser jag att en undulat är ung? Titta på pannan. Unga fåglar har ränder ända ner till näbben. Oh ja, det ser jag. Den blå har ränder i hela pannan. Precis. Den blå är också nyfiken och pigg. En riktigt fin fågel. Den vill jag ha. Vad kostar den? 300 kronor. Har du en bur hemma? Nej, jag behöver allt. Vad ska jag välja? En bred bur är viktigast. Undulater flyger i sidled, inte uppåt. På bredden? Det visste jag inte. Vilken rekommenderar du? Den här, 80 centimeter bred. Den kostar 600 kronor. Den tar jag. Vad ska finnas inne i buren? Minst 2 sittpinnar. En i varje ände. Då flyger den emellan. 2 pinnar. Okej. Något mer? Ett sepiaskal. Det hänger du på gallret. Ett sepiaskal? Vad är det för något? Ett vitt skal från en bläckfisk. Fågeln vässar näbben på det och får kalk. Så smart. Som en liten fil för näbben. Ja, precis. Sedan behöver du en matskål och en vattenskål. Vad äter en undulat egentligen? Fröblandning för undulater. 2 teskedar om dagen räcker. Och hur ofta byter jag fröna? Varje morgon. Blås bort de tomma skalen och fyll på nytt. Varje morgon. Okej. Vattnet också? Ja. Färskt vatten varje morgon. Det är väldigt viktigt. Frön och vatten på morgonen. Det blir min nya rutin. Perfekt! Ge också en bit gurka eller äpple ibland. Det ska jag. Kan den lära sig prata förresten? Många undulater lär sig ord. Prata lugnt med den varje dag. Åh, vad kul! Jag ska börja med god morgon. Bra val! Det hör den ju varje dag vid frukosten. Sant. Då tar jag fågeln, buren och alla tillbehör. Fint! Jag gör i ordning en transportlåda till den lilla blå. Underbart. Nu åker jag hem med en ny liten vän. 4 ord från fågelavdelningen. Undulat. En liten färgglad papegojfågel från Australien. Sittpinne. En pinne i buren där fågeln sitter och vilar. Sepiaskal. Ett vitt skal som fågeln vässar näbben på. Fröblandning. En mix av olika frön. Mat för fåglar.